Hejsan på er allesammans, hoppas allt är jättebra med er. Ja, som ni kanske har på min röst, jag är väldigt sjuk. Eller jag är väldigt förkyld och snuvig. Men ja, skitsamma. Jag har i alla fall en jätterolig grej att berätta för er. Och ja, klicka inte bort den här videon för du kommer inte ångra dig. Jag har en liten tävling med EF just nu. Och ja, den tävlingen går ut på att ni kan vinna 5000 kronor till en språkresa. Alltså 5000 kronor är helt sjukt mycket. Jag skulle ätit upp 5000 kronor. Och ja, det enda du behöver göra för att vinna 5000 kronor till en språkresa är att klicka på länken i beskrivningen och fylla i och motivera ditt svar varför just du ska vinna. Och om du undrar vilken ålder det är så kan man åka från 10 till 14 år och sen från 15 till 17 år på språkresa. Vilket är helt sjukt bra att de har från så pass tidig ålder till 17 år. Alltså om jag fick välja ett ställe jag absolut skulle vilja åka till skulle det vara Florida i USA. Dels för jag aldrig varit i USA, dels för Florida verkar som jävla nice stad. Alltså alla mina vänner som typ har varit där säger att det är hur nice som helst. Samt är det väldigt varmt där på sommaren tror jag. Och jag, min stora syster som ni kanske vet just nu är i USA via EF. Och jag har pratat med henne, jag har kontakt med henne såklart. Och hon sa att det är hur underbart som helst. Hon sa till mig, Joel du måste åka till USA, det är helt fantastiskt här, sa hon. Min syster har även sagt till mig när hon fick reda på att jag skulle ha ett litet samarbete med EF. Sa hon till mig att EF är helt sjukt fantastiskt och att det är så, alltså, de gör allt så bra, säger hon. Och det är hur många städer som helst du kan åka till. Alltså det är flera länder också. Och jag kan länka en länk här nedanför i beskrivningen som ni kan gå in på där ni kan se olika destinationer och sånt som man kan åka till via EF. Sen har även EF en YouTube-kanal där de lägger upp lite filmer från olika personer som åker på språkresor och utbytesår som jag kan länka nedanför också om ni vill. Så ja, det finns alltså en länk här nedanför som är till deras YouTube-kanal där ni kan kolla in. Och där får man följa liksom persons liv på ett sätt kan man säga i, ja, en video. Och alltså wow, det ser så fantastiskt ut. Och om du till exempel åker på någon resa så är det inte bara en resa du åker på. Det är alltså du lär dig språket. Alltså det språket du pratar där nere. Och du träffar nya vänner. Du upplever ett otroligt sjukt äventyr. Det blir ett minne för livet kan jag lova dig. Och alltså du kommer uppleva så mycket nytt. Och ja, liksom det enda ni behöver göra för att vinna 5000 kronor är att fylla i en enkät. Alltså en länk som jag har länkat i beskrivningen som ni bara kan klicka på. Klick. Och sen motiverar ni ert svar varför just ni ska vinna 5000 kronor. Alltså fattar ni hur mycket pengar det är, 5000 kronor. Och ja, det var allt jag hade för den här videon. Den kanske blev ganska kort, men jag hoppas att ni gillade den. Och ta vara på den här chansen nu. Ja, alltså wow, vilken chans ni har nu att vinna 5000 kronor. Och just det, glöm inte att lägga till mig på Snapchat, det heter Wetzel Joel, för att inte missa lite roliga grejer här där. Vinn 5000 kronor till EF och fyll i en enkät.